Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom kan ni se bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ert hemspråk. Dagens första nyhet handlar om ett nytt förslag om att vi ska ha en grundskola i 10 år. Regeringen i Sverige vill genomföra ändringar i skolsystemet. I dagsläget, alltså just nu, är grundskolan 9 år lång från klass 1 till klass 9. Men från och med 2028 kan grundskolan bli 10 år. Regeringen föreslår att elever ska börja i grundskolan 1 år tidigare, vid 6 års ålder. Idag börjar barn redan skolan när de är 6 år, men de går då i förskoleklass. Regeringen vill nu att förskoleklass istället ska bli klass 1 med fler lektioner i att läsa, skriva och räkna. Det ska bli fler lektioner i grundläggande färdigheter, säger Johan Persson, en av ministrarna i regeringen. Det är ännu inte bestämt när politikerna i riksdagen ska rösta om förslaget. Vad tycker du om det här förslaget om att ha grundskola i 10 år istället för 9? Är det bra? Är det dåligt? Skriv din åsikt och berätta varför i kommentatorsfältet under filmen. Vår andra nyhet handlar om att många japaner, en person som kommer från Japan, japaner blir över 100 år. Japaner lever allt längre. Och nu är var tredje japan över 65 år. Dessutom slogs ett nytt rekord i antalet personer som är över 100 år. Den 1 september i år fanns det över 95 000 japaner som hade fyllt 100. Varav 80% av dessa var kvinnor. Att en så stor del av befolkningen är äldre kan innebära problem för landet, eftersom många äldre behöver mycket vård och stöd, vilket såklart kostar pengar. Samtidigt blir det färre, mindre och mindre unga japaner som kan arbeta och betala skatt. Och dessutom så minskar födelsetalen, alltså mindre och mindre personer föds i Japan. Liknande utmaningar kan vänta Sverige i framtiden. För närvarande är var 5:e person över 65 år i Sverige, men myndigheterna tror att om 50 år kommer lite fler än var 4:e person att vara 65 år. Precis som i Japan föds det färre barn även här i Sverige. Varför tror ni att japanerna lever längre än människor i resten av världen? Jag tror, det är min åsikt, jag tror att det kan dels bero på kosten, alltså maten. Den traditionella japanska maten innehåller mycket fisk, grönsaker, ris, soja
och låga mängder rött kött. Alltså bara lite rött kött. Och det anses vara hälsosam och rik på näringsämnen. Fisk är en viktig källa till omega-3-fettsyror som är bra för hjärtat. Och soja kan ha positiva effekter på kolesterolnivåerna. Jag tror också att det kan bero på att många i Japan brukar vara överviktiga. Alltså det finns inte så många tjocka japaner och det minskar risken för hjärt- och kärlsjukdomar, till exempel diabetes och andra livsrelaterade sjukdomar. Och till sist så tror jag också att det är en kulturell sak, för att i Japan så är många äldre japaner mycket fysiskt aktiva långt upp i åldrarna. Det är vanligt med dagliga promenader och aktiviteter som till exempel tai chi och andra former av lätt träning. Och det tillsammans tror jag bidrar till en god hälsa. Då går vi vidare till den tredje nyheten som är en tråkig nyhet. Vi har 2 tråkiga nyheter nu. Det är att våldet mot äldre människor ökar. Mer och mer våld. Flera personer som arbetar inom hemtjänsten och hjälper äldre människor misstänks nu för allvarliga brott. Bland annat har några av de misstänkta begått sexbrott och våldtäkt mot äldre kvinnor. Flera sådana händelser har nyligen rapporterats i Uppsala. En man i 25-årsåldern är gripen misstänkt för att ha våldtagit 3 äldre kvinnor i Uppsala under en och samma natt. Äldre människor som behöver mycket hjälp löper en högre risk att bli dåligt behandlade, enligt en undersökning från Jämställdhetsmyndigheten. De som begår brott mot äldre kan vara personer som arbetar inom hemtjänsten, grannar eller till och med familjemedlemmar. Det kan handla om våld, hot eller att försöka ta kontroll över den äldre personen, säger Katarina Gustafsson. Ett stort problem är att många fall av våld mot äldre inte upptäcks. De som arbetar med de äldre behöver mer kunskap, men även de äldre själva behöver få mer information om vad våld betyder och vad de kan få hjälp och stöd med, fortsätter Katarina. Hon påpekar också att vårdpersonalen ofta behöver ställa frågor till de äldre om de har utsatts för våld. Det var det. Nu går vi vidare till vår sista nyhet och den handlar om nya explosioner i Libanon. Minst 20 personer har dött och över 450 har skadats i nya explosioner i Libanon som inträffade i onsdags. Det var den andra dagen i rad som explosioner skadade människor i landet. På tisdagen skedde tusentals explosioner i personsökare. Det är små sändare som kan skicka och ta emot meddelanden, vilket resulterade i minst 10 döda och flera tusen skadade. På onsdagen exploderade bland annat walkie-talkies, som är en typ av sändare som används för att kommunicera. Sändarna som exploderade ska ha tillhört
medlemmar av den väpnade gruppen Hizbollah, men även många andra personer omkom och skadades i explosionerna. Hizbollah anklagar Israel för attackerna, men Israel har ännu inte svarat på anklagelserna. Den senaste tiden har spänningarna mellan Israel och Hizbollah ökat, med flera attacker från båda sidor. Iran, som också anklagar Israel för explosionerna, har meddelat att deras ambassadör i Libanon skadades i en av attackerna. Både Iran och Hizbollah har nu varnat för att de tänker hämnas på Israel. Det var allt för dagens nyheter. Vi ses i nästa sändning.